Ofta tar man kommunikationen för givet, oavsett om det handlar om tal, skrift eller kroppsspråk. Men om man arbetar inom vården så uppstår det ganska ofta situationer där det finns kommunikationssvårigheter. Kanske har den du vårdar haft en stroke med kvarstående symptom i form av afasi. Då kanske den personen inte kan prata, skriva eller förstå tal som tidigare. Afasi beror på att de delar i hjärnan som processar språk har blivit skadade. Och eftersom det är ganska många olika delar i hjärnan som är involverade i vår språkförmåga så är det här tyvärr en ganska vanlig nedsättning efter en stroke. Och varje år drabbas ungefär 12 000 personer av afasi. Och om du arbetar inom vården behöver du vara förberedd på att möta personer med den här typen av svårigheter. Eftersom hjärnan är så otroligt komplex så kan en afasi se väldigt olika ut. En del glömmer bort ord och en del blandar ihop ord och en del kan knappt förmedla sig alls. Andra orsaker till kommunikationssvårigheter är vård och omsorg bygger på god kommunikation och det är inte vårdtagaren som bär ansvaret för att kommunikationen är just god, utan det ansvaret ligger på dig som vårdpersonal. Beroende på vilken typ av kommunikationssvårigheter den du möter har så behöver du anpassa din kommunikation. Och jag tänkte faktiskt vara så schysst så jag bjuder på några tips. Tala tydligt och uttryck dig enkelt. Undvik svåra ord och undvik gärna också allt för långa meningar. Tala gärna också långsammare än vanligt. Låt det ta den tid det tar. Stressa aldrig fram ett svar och visa att du har tid genom att sätta dig ner och ha ögonkontakt. Berätta mer, jag är så otroligt intresserad. Använd ditt kroppsspråk för att visa att du är närvarande i samtalet. Ha ögonkontakt med personer du pratar med. Du kanske till och med kan kosta på dig ett leende. Ibland vet man att personer man möter har svårt att uttrycka sig i tal, det vill säga verbalt. Och då kan det vara klokt att ställa frågor som endast kräver ett ja eller nej svar. Idag finns det gott om hjälpmedel att tillgå vid kommunikationssvårigheter. Det kan vara till exempel bilder, men också tekniska hjälpmedel eller program och appar som kan underlätta. Det finns såklart mängder av tips och tricks som man kan använda sig av för att ha en god kommunikation inom vården. Men det allra viktigaste är du, din inställning och ditt bemötande.